Vad gör jag med min stund på jorden? Många av de största handlingarna sker i det lilla, i det tysta. Det skrivs aldrig något om dem, det sägs aldrig något om dem, men de bär upp världen. Jag heter Stefan Einhorn, jag är läkare och professor och jag skriver också böcker. En av böckerna heter Konsten att göra skillnad. Den vetenskapliga och tekniska utvecklingen har skapat fantastiska möjligheter för människan. Vi botar allt fler sjukdomar, vi lever allt längre. Vi får allt mer fritid och utvecklingen gäller inte bara oss. Svälten i världen minskar, analfabetismen minskar, fattigdomen minskar. Utvecklingen är fantastisk, men samtidigt har samma utveckling skapat stora faror. Vi har en accelererande miljöförstöring i många länder, en produktion av massförstörelsevapen, vapen som mycket väl kan komma att användas. Och de förbättrade transportmöjligheterna har lett till att epidemier sprids på ett sätt som vi inte hade kunnat föreställa oss. Och vi balanserar idag på en knivsägg mellan möjligheten till en fantastisk utveckling och risken att förstöra alltihop. Ansvaret för den här utvecklingen vilar inte på några enstaka politiker eller företagsledare eller opinionsbildare, utan ansvaret för utvecklingen vilar på allas våra axlar. Det gäller att hitta en avvägning mellan hopp och rädsla, för att om vi blir allt för rädda så paralyseras vi. Men om vi blir allt för hoppfulla så passiviseras vi. Vi tycker inte att det behövs göras något. Och det gäller att hitta en gyllene medelväg. Goda gärningar, ja, man visat i vetenskapliga studier, de sprider sig som ringar på vattnet. För det är visat i sådana här undersökningar att om jag gör en god gärning för en annan människa så ökar inte bara sannolikheten att den gör gott för mig. Sannolikheten ökar också att den gör gott för andra människor. Så att vi får alltså en spridningseffekt som går utöver den goda gärningen. Varje dag är full av möjligheter att vara en medmänniska. Vi kan alla göra skillnad. Bara vi är uppmärksamma. Kanske kan det räcka med att ge någon en klapp på axeln. Det kan räcka med att ge någon en kopp kaffe. Att prata med någon som har det jobbigt. Att åka hem till någon som är ensam. Jag brukar berätta en historia för dem som känner att de inte kan påverka, de som inte kan göra skillnad. Och den historien går så här. Att en man vandrade varje dag på stranden. Och en dag när han kom ner till stranden så var den täckt av sjöstjärnor som låg i sanden, torkade ut och dog. Efter en stund så såg han i fjärran en varelse som rörde sig mellan vattnet och sanden. Och när han kom närmare så såg han att det var en liten pojke som försiktigt plockade upp en sjöstjärna, bar den till vattnet och la ner den där. Sen gick han tillbaka och hämtade en ny sjöstjärna. Fram och tillbaks, fram och tillbaks. När mannen kom fram till pojken så sa han, vad håller du på med? Det är tiotusentals sjöstjärnor. Du kan inte rädda alla. Du kan inte göra skillnad. Då lyfte pojken upp en sjöstjärna, bar den till vattnet och la ner den där. Och sen vände sig till mannen och sa, för den sjöstjärnan har jag gjort skillnad. Vi är aldrig hjälplösa offer. Det finns alltid, alltid, alltid någonting vi kan göra för våra medmänniskor. I det stora och i det lilla. Och det ska vi aldrig glömma bort. Vi kan inte alla vara Raoul Wallenberg. Men vi ska se hans insats som ett ideal. Som det är värt att sträva efter. Vi kan alla bidra till en bättre värld. Vi kan alla göra skillnad.
varje människa kan ställa sig samma fråga. Och den frågan lyder så här: om det inte är min uppgift att vara en medmänniska, vems uppgift är det då?